avsnitt 20 är dags. South Park, The Stick of Truth, spelare som är smutsen. Välkommen tillbaka. Nu är det bara gröna gubbar som får gå över vägen, vi ser det här. Det är grönt. Vi ska ju träffa, det är grönt överallt här på varenda lyxstolpe. Vi ska träffa Monica, va? Var inte det? Jag för mig det. Monica skulle vara i lekparken här. För hon sprider så här snuskiga Twitter-grejer över att någon annan tjej har fått vara på abortkliniken och grejer. Så kan vi inte ha det. Ska vi se här, är det här Monica? Jag har ingen prat. Kan vi gå in i girls? Fortfarande inte. Är det här Monica då? Vem? Be careful. With girls, it's never this easy. Är det här det är Monica. Oh, hi. You must be Mike. So, you want to talk about Bebe, huh? Well, look, Bebe's my friend. I think she's really great. I don't know if she's the end-all be-all of girls. I mean, she's a little two-faced if you ask me. But, hey, I read a lot of your Facebook profile, and I think you're a really interesting boy. Aha! We knew it! You two-faced manipulative whore! What the heck? Thank God we sent the new kid to spy on you, huh, girls? Yeah, now we know you're a two-faced bitch. What do you mean? You guys are my best friends. Then why are you hitting on my Facebook boyfriend? We brought someone else who might be interested. Monica, what the fuck are you doing? Uh-oh. Hey, Jake. Have fun, you two-faced gang. Guys, wait, please, come back! Uh-oh. What's the big idea trying to fuck my girlfriend? Nothing to say, huh? Well, maybe you'll understand that. Oh, fucking Christ. Okej. Okay. Klirat. Skit också. Ja. Get out of my way or I'll kick your ass! Ja, just jag har aldrig använt Kai. Nej, men vi kör vi på. Jag har gjort 2000 i damage förut, så det är väl bara att köra på. Det är typ en attack så dog han. Ja, Kyle's... Eowyn Kyle's... Coacher damage. Ja, det där var ju brutalt simpelt. Kan vi loota honom? Ja. New message from Monica. Vi går lite cool. New friend. Hey, I'm sorry if that Jake flipped out like that, but I still love to be friends. Undrar om man behöver se ut som en tjej för att kunna komma in där. Jag vet inte. Men vad händer nu då? Quests. Make Monica think your bib. Return to Annie City Hall, okay. Jag ska springa tillbaka at the City Hall. Vart var det nu igen? Var det nära eller? Nej, det var en bit. Teleport. Timmy! Den är närmast. Timmy! Jag syns inte får se han så ofta, men jag har ju sett att en gång. Jag gillar ju Timmy. Han är ju stört skön. Nu ska vi ner här så. You seem like a pretty nice kid. Ja, tack. The girls want to thank you for your help. Go see the girls. All right, then, let's go. You know the drill. You know the drill. Ja, det där var ju easy peasy. Fan, det här nya vapnet, fan vad äg. 2000 i damage på attack bara. Vi tillbaka. New kid, we want to thank you for helping us determine whether or not Monica was a two-faced bit. She really made us mad, but it turns out she couldn't have been the one spreading rumors about Allie Nelson going to the abortion clinic. Yeah, so we made up. You guys are the best. You see, the thing is, Heidi Turner was supposed to put on the Facebook page that you were Bebe's boyfriend, but she didn't. Because Heidi Turner is a two-faced bitch who says she likes me, then tries to stab me in the back. Right, so we need to know if Heidi Turner is the two-faced bitch who's spreading rumors about Allie being spotted at the abortion clinic. But in order to do that, we need people to think you're a girl. Makeover! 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 Ja, oh, makeover! Okej. Okay. Okej, okay, schysst. Ska vi välja frisyr då? Ja, det var ett hjärta i alla fall. Too cute. Too cute. This is gonna be a project. Fashion emergency. Call an ambulance. You're totally clueless. That's hot with two T's.
Så. Jag tror att jag ska välja så att få hjärtan på alla. That's to die for. You're totally clueless. I'll have to borrow that. 75. Kom. That's to die for. No, stop. It's not that fast. That's hot with two teeth. Jag fick 100 000. Ja, nu kör vi. Det är hjärtan på alla. Det var det jag gick för. That outfit's so hot, we wanted to give you this to make it complete. You look all ready to go. Let's get to the quest. Okej, quest. Awesome. Let's go to the quest. Kör vi. Grymt. All right, new kid. Get inside the abortion clinic and find the records room. Take a picture of all the records from the past week and text them to us. That will help us find out who the two-faced bitch is. I'm sure you can appreciate why none of us can do this. If any of us are spotted in there, people might think we're sluts like Jessica Rodriguez. Hey, guys. Hey, Jesse. Hi, Jesse. Hey, Jesse. What are you up to? Oh, nothing. Just finding out which of our friends is a two-faced bitch. Cool. We'll see you around. Awesome. Skank. All right, now go in there and get to the records room. Find out if Jesse had an abortion. Allah. Is this girl look gonna be a forever thing for you? Pose as baby's boyfriend. Quest complete. Ja, men alla är ju typ two-faced bitches. Vi glider in här lite fint. Hi, here for an abortion? It's okay, don't be scared. The first one's always the scariest. Take room A, second door to your left. Okay. I'm sorry. Your little friend will have to wait out here. Guess I'm staying out here. I'll be with you in spirit. Tack. Ja, lutar vi då. Accident happens. Unplanned parenthood of South Park. Accident happens. South Park abortion clinic. Record room. Ivy needle. Okej, mana potion. Vi pratar om. Poison grenade. Åh, oh, shit, en binda, en blodig binda. Han kommer inte längre. Operating room A. Vi ska kolla om vi kan glida i... Alien probe. Det gick inte. Vi prövar att gå in då. Access restricted to physicians only. Okej. Disguise yourself as a doctor. Ja, nu går vi in här då. Hi, I'm Dr. Poonlover. Get on up in the chair and this won't take long at all. Nej, det lär nog inte göra för jag har en liten dong. Hey, little young to be having an abortion, aren't we? It's okay, we have a booster seat. Tydligen ganska vanligt. Hey, oh boy, Europe, this was supposed to be a part where Dr. Poonlover tries to give you an abortion. There was a minigame where you used your superior dragonborn sphincter control to clench down your fetus, extract your vacuum and burn it out. I think you would really like it, mate. Okay. Special gloves. Equip the surgical cap. Scrubs. Okay, jag ska klä på mig det där så att det kommer in igenom det där fina. Här har vi en livmoder till vänster. Yes. Ta det lugnt. One new friend. I like you. You don't name call someone behind your back. Then act like you're the best friend, not like all the other bitches I'm friend with. Precis, alla har koll på läget. Ska vi se. Surgical cap. Surgical scrubs. Thank you. Och gloves. Så. Nu hoppas jag att det inte behöver slåss egentligen. Access granted. Thank you, doctor. Access granted. Search 2013 records. Vi ska börja plundra stället övrigt. Massa pencil. För att få cash. Så. Känns som att det borde kunna vara boom, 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 Pokémon. Jag gillar faktiskt ändå i det här spelet att allting som är typ värt att göra, om man säger, det är lite gulmarkerat som här då. Det är klockrent. Damn it! Oh, it's you! Marsh. Thank God! Something strange is going on here. The PTA reviewed that tape you got us. The Taco Bell has something called a Plan B. They've been here looking through these records, but
Why would they be interested in the gynecological files of the women of South Park? I'm afraid now you know too much. Fuck, they fight. We have two more asking a lot of questions. Deal with them quietly. We can't let anyone find out what we were doing there. Uh-oh. Before you kill us, tell us why. Why is Taco Bell taking the records of women's vaginas in South Park? I'm picking up some hot readings on the Peggy. Tell us, what do women's vaginas and Doritos Locos Tacos have in common? Peggy is going crazy. Oh, shit! There's an outbreak here! We have contamination in Sector 7! All units to Sector 7 now! Oh, shit. Secure the entire building! Put that woman in restraints! Ah! What's going on? Taco Bell security. Your clinic is infected with a Nazi zombie virus. Nazi zombies? That's ridiculous! And bigoted! I happen to be German! Is one of them? Tell people what you saw here today! Let's go! Quarantine the plague! Escape the Taco Bell soldiers. New message from Stan. Watch out, dude. A bunch of soldiers blocked off the clinic. We find some other way to get out. Men nu vill inte jag vara läkare längre. When you fight a fetus. Ja. Då kommer jag... Jag ska behålla alla de här. Eftersom... jag antar att jag kommer möta en fetus. There's something crawling under the floor, sir! Over here, sir! Oh fucking Christ. Over here, sir. Yes. Ska vi en till här? Där kanske. Så. Do you hear anything in there? Master Racer. Level 10 bara det. Ska vi se. Kappa spel. Det här är en trappa eller? Ja då. Oh shit, vilka håriga ben. Wirehanger, varför finns det på det här? Nobody move! Oh, what's going on? I'm just here for an operation. Oh, there you are, doctor. I'm ready when you are. Is this going to hurt, doctor? Teehee? Teehee? There's something fishy going on here. I think they might be Nazi zombies. Nah, eh. We'll see if you're a real doctor. Give her an abortion. Do it! Uh-oh. Oh, goodness! I don't know what to tell you anymore, Europe. This is a scene you would have been performing for the first ever interactive abortion in Witty Game on Randy dressed as a woman. To convince the Taco Bell guys that you were a real doctor, you would numb this scrotum, dilate his anus, and actually let suction. He did it! All right, so he is a real doctor. Quest. What the hell? Oh shit, clear the building! The area's been compromised! Get out now! Leave the operating room. You go ahead. Might be a while before I can walk very well. Okej. Okay. Nu skiter vi det här. Nu ska vi... Jag gillar Fofo när det är SWAT team. Ska vi se, vad har vi? Gnome helmet, necromancer hood. Där hade vi SWAT team, fan. Level 8. Så. What the hell is that? Snygg är min tjej smink. Oh fuck Christ.
Mathers. Where did you find the alien goo? Broken vials were in the trash can, sir. What could have come into contact with it in the trash can of an abortion clinic? Oh my god. Jag skulle ju, nu kommer ju Fyres. Jag skulle ju ha behållit min sömnkall. Skitsamma. I'm here for you, buddy. Åh, vad skönt, slipper jag göra det själv. God damn it. Look at that little fella. Are those little babies sucking blood? Så. Så han scheisse, jag tyckte det. Vi ska sopa banan med de här jävla. We will kill them with compassion. Precis, det är det vi ska göra. Resistant. Attack igen. Ja, men de här dog ju på en gång, så det var inget märkvärdigt. De är inte så jävla resistanta även ändå, även fast de är immune och allt sånt där. De dog på en gång. Well, what's up with those weird babies? Ja, de är ju zombies här. King, inte loot någon annanstans, nej. We should get this guy to a doctor before it's too late. Nu blinkar det mycket grejer. Nu ska vi se. Okej. I'd check my drawers if I was you. Så. Åh, härligt. Och sen ska vi. Så. Meshet från Kyle. Jag ska kolla vad skriver Kyle. Duel between Token and Stan in the Elven Forest later today. Watch the Ranger Champion kick some ass. Sorry guys, can't make it. Got dentist appointment. Your dentist can save you forever, Token. Nu ska vi spörma alla råttorna. The Nazi ro... The Nazi. The herald justice shall strike the nail of evil into the board of the inside. Unusual large Nazi zombie rat, men de här kommer ju dö på en gång. Det här vapnet är grymt. Jag är så jävla glad att jag köpte det. Kommer jag kicka allt i resten av spelet. Your Irish Ole! Get out of Deutschland! Maybe now you'll turn your life around. Mm-hmm. Den värsta officerhjälmen. They're everywhere. What are they? Man, those little babies are pissed off. Okej. Okay. Vad fan? Jag vill inte springa förbi här. Nu känns det som att vi kommer ifrån det här. Jaha, nu missar jag det. Givetvis. Fucking Christ. För det var ju värsta grejerna där. Vi får ju se om vi kommer dit igen. Jag tror inte vi gör det. They're killing us! Jeez, it's a holocaust effort. Oh fucking Christ, de skjuter ju rakt igenom ventilationen. På jävla råttor. Babies are eating my brains! Fetus are eating my brain. Oh shit, värsta maskin. Akpung! Well, I'll take a bullet for you, Commander Douchebag. I guess that wouldn't stop all the other bullets though, huh? Just precis. Nu missar vi en massa skitgrejer, men det gör inget. Ska vi se. Vi kommer inte dit. Vi kan gå in där, va? Ska vi se. Gnomdust. Så, bra. Kommer ingenstans. Nej, då är det bara att använda den. Jesus loves me patched. Alltså, syringe. Ska vi se. Shoot. Awesome.
Men på något sätt så kan man, ska man kunna komma in där nere. Nu ska vi se, nu ska vi använda... Nu får vi använda allting här, hela vår arsenal. Nu ska vi se. Gnomdust. Så. Nej, vi ska använda shoot förresten. Oh, shit Christ. Så, nu ska vi se. Body command. Gnomdust. Så. Då kan vi springa bakom här. Titus var med. Boom, boom, boom. Jag har missat några sådana. Okej, kommer vi inte emellan här? Så ja, du ser. Ja, de kan komma och bita hur mycket de vill. Nej, vi säger, nu kanske de får en surprise attack. Det kommer, då blir det jobbigt. Yes. Yes. Brain damage. Oh shit, 2000 i damage. Yes. Ja, hur känns det där då? Nu kommer... Det är därför jag mår svårt, ni som om ni undrat någonting, är ju för att jag får, varje gång jag dödar någon, då får jag en ny attack, och tack vare det här nya vapnet som gör typ mycket damage mot de här bonserna jag möter, gör ju att jag hela tiden får fortsätta attackera när jag lyckas döda en sån här, vilket är ju helt jävla episkt, vilket gör att hoppa på. Så det är ganska skönt att höra en massa såna här barn, höll jag på att säga, men sån här fetus, foster, så är det. Prata tyska. Och här bara nazistarmband. Nej, vi är 15 nu. Så. Upgrade available abilities. Ja, just det, vi skulle köra den där fullt. Inflict additional damage to primary target. Yes, fan, kör på. Boom, boom, boom. Vi bara knatar ut härifrån. Alla andra är typ döda. That's it. That's it. The area is secure. Code green. It's not secure. Tell all units the outbreak has been contained. It's not contained. What the hell are you talking about? It's not contained. You don't understand. Khloe Kardashian was in here this morning. She had the biggest abortion I've ever seen. Kardashians, never to be trusted. Oh fucking Christ. Okej. Please don't ice me, homie. 36,000 Giant Nazi Zombie Fires. Jag tror faktiskt vi gör en sån här. Vi använder en speed potion på en gång. Så jag har en attack up och en attack att göra. Precis stant. Vi kollar var... Perfect. Attack again. Ska vi se. X. Kolla, umbilical cord kan man attackera också. Men då ska vi kolla på den då. Immune, bara immune, men vad fan, jag tog ju typ 6000 på båda. Och då kan vi ju... Vi kör. Professor Chaos! Fuck yeah! Kom igen, få dem bra nu. Shield. Är det shield up? Chaos cloak. Shielden. Det är ju schysst, 9. Det där är ju hela 3000 här, eller vad var det?
Okej, okay, Giant Fetus fick ju fullt liv. Så vi ska döda den där jävla umbilical cord först. Tar jag den, då är det 6-12 000 och sen kanske... Ja, vi gör så. Vi tar en till speed pop så här. Yes, attack upp. Sen attackerar vi dig och skitar till resistant. Och sen hoppas vi på att det inte är så mycket kvar, så vi dödar den där umbilical corden. Butter ska göra det. Jag hoppas hans holy damage går igenom här nu. Såja! Det har jag pissed off. Den har ingen armor. Ja, men vi kör på vår X. Så. Grossed out. Kan vi inte heala, men... ska vi prova den där X då? Vi prövar. I'm burning i alla fall. Det är schysst. Jävla barnrumpor där är. Fostret. Han gjorde inte så mycket damage, typ 3000, så att vi kör ju på här. Ja, den är ju död snart så. Åh, där. Nu så. Peace! Okej. Okay. Hope you're just sleeping. Nej, den där jäveln hoppas vi complete unplanned parenthood. Ingen loot. I'm beginning to think there's something wrong with you, douchebag. Nej, det gick inte slå mig. Jag slog upp skallen på honom. Ja, men vi knatar ut härifrån. Där det var massa slakt. Hello, new kid. Grymt. Gå in och kolla här. Quest. Vad har vi med quest då? Return to Annie. Jag vill ha klart där innan vi avslutar. Annie är ju här borta, eller hur? Där är nu bra. Fan, det var ju grymt. Spö på massa... foster sådär. Den sista var ju jävligt groteskt äcklig faktiskt. Det får jag hålla med om. Men vi sopar på den i alla fall. Vi sopar på jävla den här kattfan. Jag irriterar mig varje gång jag gått förbi. Här står en nazist och röker. Nazist-zombie ska vi säga inte. I like a kid who lets his actions speak for him. The girls want to thank you for your help. We can go see them again whenever you're ready. All right then, let's go. Yes. You know the drill. Då är det här klart. Unplanned Parenthood och girls har jag rekrutat tjejerna nu. Skulle vara grymt. New kid, the girls are very thankful for you texting us the abortion records. We are one step away from finding out which girl among us is a two-faced bitch. Unfortunately, the record keeper at the abortion clinic is from Paris, and so everything is written in French. Whoever this two-faced skank is thinks she can outsmart us. We want to help you and the boys play your game, but we just can't have a two-faced bitch out there on the loose. Just get these documents translated for us, and we promise we will join your army. Sunshine. Ja, nu ska vi hitta någon jävla fransos som ska översätta här. Ska kolla hur länge jag har spelat. Ja, nej, det skiter jag i. Det får bli nästa avsnitt faktiskt. Jag hitta... Talk to the boys, precis. Men det får rundas av helt enkelt. Tycker det räcker. Nu åstadkommer rätt mycket nu. Vi kollar lite karta lite snabbt. Vi ska tillbaka till pojkarna. Pojkarna är ju här bort, eller hur? Jajamensan, fan vad grymt. Det här får vara... Vi slaktar zombies som något. Som pratar tyska dessutom. Och råttor och... foster och vi var... Borsen Clinic, ja, det är grymt. Det här spelet är bra. Underpants Gnomes när sina egna föräldrar gökade. Ja, det här spelet är bizarrt. Men det är South Park och det är grymt.
Så tack för att ni tittade, så syns vi nästa avsnitt. Game on!